Hej och välkomna då igen. Tim Clausen här är tillbaka med en rapport från Copenhagen Dogs. I söndags då, som blir för er igår och för mig också igår, så var jag och såg Escaping Riga, The Salt of the Earth och The Look of Silence. Den här videon så kommer jag recensera de två första då, Escaping Riga och The Salt of the Earth. Och sen är det bara att klicka in på en annan video. Så kommer ni in till The Look of Silence då. Ja, ska vi börja med The Look of Silence? Nej. Dumt. Vi börjar med Escaping Riga då. Utav den ryska regissören. Vad jag förstår, David Simanis Jr. Tror jag. Som är en dokumentär porträtt över två väldigt kända personer på den själva frågan. Men det är Isaiah Berlin och Sergei Eisenstein. Jag kan börja med att säga det jag gillar med filmen. Man kan, att den är inspelad på film, det är tydligt som alltså, inte film, det är alltså filmmaterialet film och inte digitalt. Är tydligt. För den ser den hela den här dokumentären är samtidigt en liten homage till alltså traditionell film. De har ju dramatiserat en hel del utav materialet, eller nästan allt är dramatiserat då för att ha någonting att visa mer än bara stillbilder. Så har de ju använt skådespelare då som utan dialog, utan de har en berättarröst över. Där de förklarar de här två personerna som egentligen aldrig kände varandra. Men båda två har den gemensamma nämnaren att de båda är från Riga. Och att de hade en liknande bakgrund. Men de träffade aldrig varandra förutom då en gång. Så ja, alltså det jag gillar är ju som sagt det traditionella av det här lilla kärleksbrevet till klassisk film. I och med att de har gjort det på många sätt. Det jag kan ha emot, det är att jag känner att de valde en berättare som inte direkt hjälper. Det känns lite pretentiöst. De försöker att göra den historien djupare och mer dramatisk än vad den är. Genom att ha en berättarröst som är så monoton som det bara går nästan. Det störde jag mig på. Det gör att i och med att också att dokumentären rör sig lite. Den rör sig lite ryckigt och det. Men den här berättarrösten, den har ungefär samma tempo. Och det går väldigt långsamt och jag tycker inte det hjälper. Jag tycker den hade varit mer fantastisk om man hade faktiskt bara valt att alltså ha en bättre berättarröst. Eller på en sån sätt hitta en annan metod. För jag tyckte det funkar inte speciellt bra i den här dokumentären. För menar en berättarröst för mig, den ska inte irritera, den ska vara med och bidra liksom till stämningen. Jag blev bara störd av den varje gången den kom. För den drog ner på tempot varje gång som det var någonting och det. Men det är som sagt ett intressant porträtt över två personer som jag inte vet så mycket om. Och den introducerades ju då utav en av sån här expert. Kan man säga. Och ja. Sen har vi också en video som ni får gärna klicka in på där vi. Där vi faktiskt filmade under Q&A med då David Simanis Jr. Om det är så man uttalade. Och nu. Vad är det mer vi ska säga om den? Alltså. Om man gillar Sergei Eisenstein och Isaiah Berlin så kan jag förstå att man gillar den och det. Så, men den ligger någonstans i mitten känner jag för min del. Och det finns, jag har sett betydligt bättre. Det ska sägas att jag höll på att somna under den här och det var den enda utav de tre filmer jag var så och den här filmen var den första jag var så. Så jag vet inte om det säger någonting
om tempot i filmen. Att jag höll på att somna. För de andra två var så pass intressanta så jag... Att jag faktiskt inte hade problem med att hålla mig vaken. Här var det med ett tillfälle då det gick extremt långsamt. Och så jag tycker det är jättelustigt för att de rycker väldigt mycket och flyttar handlingen fram och tillbaka i tiden väldigt mycket. Det är över 50 år som de dokumenterar, men det känns inte som att de gör det för den där berättarlusten. Han drar ner på tempot bara så här och håller den tillbaka lite och jag tycker att som sagt tempot i filmen då hamnar helt fel. Och det är det som jag stör mig mest på, för det är ingenting fel på själva dokumentären och det är intressant och det är bara att tempot blir allt för långsamt för min smak, men som sagt, det finns säkert folk som gillar det. Så ska vi ju gå till The Salt of the Earth utav Wim Wenders då, som är känd från bland annat Himmel över Berlin. Och ja, den handlar om den berömda fotografen Sebastião Salgado som i princip har rest runt i världen. Han började sin karriär som en social fotograf, man säger. Alltså sådana som, ni vet, de här bilderna man ser från Afrika och det över hemskheter och undernärdhet. Och det. Han var en typ en sån fotograf som... gjorde det. Och hela den här är i princip ett dokument över hans karriär. För Wim Wenders blev ju fascinerad när han hittade en bild som han hade tagit då. Och han sa att jag var tvungen att ta reda på vem den här personen är. Eftersom han blev väldigt berörd utav en av hans bilder. Den här berättas ur ett perspektiv där det faktiskt är väldigt mycket stillbilder. Självklart när det är en fotograf man gör. Men de kompletterade även med fantastisk filmfoto över naturen och det. Och det hjälper den här dokumentärfilmen väldigt mycket just att man blir förundrad över miljön och bilderna. För det kompletterar väldigt mycket och fungerar väldigt bra. Och han är en väldigt fascinerande person, tycker jag. Intressant porträtt där de... följde med honom. Det är inte liksom att de bara tar och pratar med honom, visar bilder och ja, det här hände och bla bla bla. Det är faktiskt att hans livshistoria och hans karriär berättas genom att de plockar fram bilder. Och han kan berätta en historia kring varje bild och det. Och hur han faktiskt ändrade sin inriktning efter att han hade varit nere i, det var i Rwanda. Så han orkade inte mer efter Rwanda och Jugoslavien och alla de här ställena som han har varit vid. Så valde han till slut att ta en paus och sen komma tillbaka som miljö- och naturlivsfotograf. Och jag gillar det. Det är ett bra tempo. Det är en väldigt medryckande historia som man förstår väldigt mycket. Och han det är inte liksom att han pratar bilder och har liksom ett neutralt förhållning till det hela. Alltså det intressanta är att han pratar om bilderna och det. Och sen får man lite, så pratar han om... saker och det och förklara varför han tar bilderna och det och hur han ser på det hela. Så ja, men extremt sevärd och den är riktigt bra tycker jag. Just på grund av den är vackert filmad, det är bra ihopsatt. Och egentligen visar... ja, alltså det är svårt liksom att sätta... bild på, det är mycket ögongodis och det kanske är, det skulle säga folk säga, men det är pretentiöst för att ja, man bryr sig inte om hur det ser, alltså hur det ser ut, och jag måste ju säga att den är intressant och det är en historia som jag tycker folk ska se, ungefär som jag tyckte med I Am Femmen,
Så är det här en intressant historia som visar hur mänskligheten förändrats och det. Och den ger lite hopp på det. Alltså, den har ju, det är det som jag också gillar. Den har, alltså, humöret och känslorna på den här filmen går upp och ner. Visst, på något sätt kan man säga att den trycker på de traditionella punkterna när det gäller vår mänskligheten och det. Men de har lagt till det väldigt bra så att, så att man slutar på en positiv not. Och det är många dokumentärer som gör det. Men som sagt, jag gillar den. Jag tycker den är helt klart sevärd. Och är en av de bättre jag har sett i det här på Copenhagen Dogs. Så ja, det var allt för den här gången. Ni får gärna kika in recensionen av The Look of Silence då. Och även de här videorna som vi har lagt ut nu. Det kommer väldigt mycket material just nu för att... jag kommer ta en liten kort paus från Copenhagen Dogs av liknande anledningar som Henrik. Så jag tackar för mig. Kika gärna in allting, följ munväder och prenumerera gärna. Så återvänder vi sen igen med en ny vända på Copenhagen Dogs. Tack för mig.